Adidas Supernova Sequence. Sequence är en supernova-sko som vänder sig till den löparen som har en överrörlig fot, en pronerare eller överpronerare. Och med det menas ju att man, när man springer och sätter i foten och har tyngd på foten, så tippar den in mer eller mindre. Och då behöver man någon typ av stabiliserande. Och det här är en sån typ av sko. Men vi börjar med att titta på skon under till. Så har vi för stötupptagningens skull, sitter det i hälen, någonting som heter adipren. Ett väldigt absorberande material som tar upp stötarna så att man inte, de fortplantar sig upp knä och höft och led. I framfoten jobbar vi med någonting som heter adipren plus, ett mera explosivt material. Och tanken med det är att man, den kraften man lägger ner i ett löpsteg, att man ska kunna använda sig av den kraften till nästa steg och nästa steg. Också för att göra löpsteget så skonsamt som möjligt, så har vi satt någonting som vi kallar för Formotion i den här delen av mellansulan. Den här delen är frikopplad från övriga mellansulan och kan röra sig, och den anpassas efter underlaget och bromsar upp pronationshastigheten. Så man får en mjukare övergång från att man sätter i foten till att man kommer in och har tyngd på foten. På insidan av skon så sitter den här delen som hindrar skon från att överpronera, som gör skon stabil. Och vi kallar det här för promoderator. Det är en tunn, tunn plastfilm som sitter på insidan som hindrar då foten från att tippa in. Tillägg till det här så sitter det då en stabiliserande del bak på hälkappan som gör att den håller fast hälen så att inte den glider i sidled. Sequence herr och sequence i dam. Det som skiljer herr- och damskon är inte bara färger och lite olika storlekar, utan killar och tjejer springer lite olika. Man sätter ner foten på ett annorlunda sätt. Och den här Formotion-delen till att börja med, den som sitter här bak, den är lite mer centrerad i damskon än vad den är i herrskon. För tjejer har en tendens att ha ett lite mer rakare isättning. På insidan av skon, där den här Promoderator-filmen sitter som stabiliserar upp skon, den är lite framflyttad i damskon kontra herrskon för att ge mer stabilitet i ett senare skede av löpsteget. Tittar man fortfarande på insidan av skon här, så skiljer sig damskon genom att ha ett ganska stort öppet fönster, kan man kalla det, på insidan, precis där stortåleden sitter, för att inte skapa något tryck på stortån. Och om man jämför undertill på skon, så är det då djupare och kraftigare flexzoner i damskon, framförallt längsgående, än vad det är i herrskon. Och det är ett lite mjukare material i den här stabiliserande delen i mellanfoten som skiljer. Allt det här sammantaget gör att det behövs inte lika mycket kraft till att komprimera en damsko som det gör en herrsko. Så sequence i herr och sequence finns även då i dam.